jag sa ingenting. Därför då kan man inte veta om jag är arg eller om jag är sur eller vad jag var. För då blev jag tyst. Det var stumfilm. Jag var, skulle kunna bli en stor stjärna på stumfilmsepoken. För jag kan vara tyst om det behövs ibland. Ja. Jaha. Ja. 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 Vad är för idiot som säger ja hela tiden? Det blir ingen bra film. Så kan vi inte ha det. Jag måste komma på. Jag ska skriva bättre manus till nästa gång. Det här var inte bra manus. Ja, jag förstår om ni är missnöjd. Men jag ska försöka jobba på lite med manuset. Och så ska det bli bättre film nästa gång. Ja, det här var ju en ren katastrof kan man säga. Ja, inte bra. Ja, puss, puss.